typ klicka på inspelningsknappen och så snurrar det på där. Och sen ska jag dela min skärm. Sådär. Så då tänkte jag att jag tar och laddar om min lilla slideshow där. Och så följer jag den. Då ska vi se. Så först lite slides och sen så två exempel om som visar lite hur det ser ut när man jobbar med de här externa tjänsterna och kopplar in det i sin modul. Jag har med lite små status bara kursmomentet också, men bara få se var vi är någonstans. Vi kan ta det först, kan vi göra då. Nästa vecka blir det en liten ny vridning på kursen. Ja, lite. Vi fortsätter med ramverk och begreppet som heter scaffolding. Och vi ska titta på databasmodeller. Och scaffolding i detta fallet handlar om att automatgenerera kod som stödjer CRUD. Så vi ska titta lite på de två olika delarna. Så egentligen bygger vi vidare på designmönster och ramverk. Ja, det som hela kursen handlar om. Jag tänkte släppa kursmoment 10 nästa vecka, men eventuellt så dröjer det till torsdag. Och i så fall så kanske jag säger någonting om det på torsdag nästa vecka. Men tanken är att allting ska vara klart på torsdag. Sen tar vi typ en, jag vet inte om det är en tidig jul, men vi gör ingenting veckan efter. Det är den, då är vi någonstans redan i 15, 16, 17, 18 december. Så vi låter den veckan vara. Jag finns här i Discord och allting om det skulle vara någonting, så att det är inget konstigt. Jag bara säger till om det är någonting. Men vi har ingenting planerat, utan vi släpper projektet redan då. Nästa vecka, vad det nu blir då, 5, 6, 7, 7 december eller någonting sånt. Så är vi klara med allt så långt. Och så innan vi kör igång på detta kursmoment, jag tycker ändå det underlättar lite när vi lutar oss tillbaka och funderar på vad vi har sysslat med så här långt. Jag vet inte. Tittar man på ett sätt, om man bara tittar på de sakerna som vi kodar. Okej, vi gör någon IP-validering. Det kunde jag lösa på två metoder. Och sen skulle jag koppla mig till någon REST-server. Och så. Oj, det fanns ju ett exempel med mcurl redan. Det kunde jag bara kopiera och paste in. Så det låter ju inte det speciellt mycket kod som vi skrivit. Så om vi då ska försöka få ihop någonting helhetsmässigt här, så får vi fundera på alla de sakerna som vi ändå har berört och pratat om. Allt som rör hela designmönsterbiten och se hur de passar in i ett sånt här arbete som vi gör. Vi har pratat MVC, vi började med kontroller, vi tog modeller, vi pratade, ja, det var en del av designmönster. Vi pratade lite om saker som kan vara värt att tänka på när vi ska försöka bygga upp greppet snygg kod. Vad är snygg kod? Vad är bra kod? Kvalitetsmässigt god kod? Vad är det? Och så fick vi ett par olika begrepp som hjälpte oss att ha någonting att hålla i. Sen de andra två sakerna som jag vill ta upp där, det är lite hur vi skriver ju en klump av kod, vår applikation. Och nu lägger vi den i två olika delar. Vi lägger den i en REST-server, vi lägger den i en webbserver. Och så får vi ändå försöka ha lite koll och ordning på att se koden, vad som blir bäst. Ska vi dela upp det? Ska det hänga ihop? Vi ser vilka gränser som vår kod har mot ramverket. Dels har vi då tittat på $D och vi har tittat på konfigureringen och vi försöker då bygga vår modul så fristående som möjligt ifrån ramverket. Så att det blir så få kopplingar som möjligt, lite. Men nu när vi kommer till 4 då, så ser vi att det är en hel del kopplingar som vi inte kan bli av med. De är rätt integrerade och hur ska man tänka kring det då? Så jag hoppas att 4, några kanske har en enkel resa genom den, andra kan tycka att den är jätteklurig för det är så svårt att ha ordning på sin kod. Men 4 ger ytterligare en aspekt av hur man ska separera saker mellan egna moduler och ramverket i detta fallet. Så denna 5 blir ju egentligen en liten påbyggnad på förra moduldelen då. Så egentligen ska vi bara lägga på ett lager av
slarvigt uttryckt make test, make install test i den, och vi ska låta någon annan göra den. Det är egentligen själva grunden i hela kursmomentet. Men om man då går och när vi har gjort det, så går vi och kikar lite bakom, så bygger vi upp ett litet intresse för vad till exempel Scrutinizer försöker berätta för oss om kodkvalitet. Och sen försöker vi rätta lite där för att få en högre kodkvalitetssiffra. Då har vi kommit in i en jättebra liten sån här loop som gör att vi kan lära oss mycket saker om det här. Vad är snygg kod? Vad tycker de här verktygen som jag använder om snygg kod? Vad är det jag ska göra för att tweaka så att min kod upplevs som snyggare av någon annan? Så vi ska helt enkelt göra make install test. Det har vi gjort så många gånger nu. Men nu ska vi göra det lite då. Vi ska automatisera detta flödet och dumpa ut det på externa tjänster som blir ytterligare en länk i våran kedja för kodkvalitet. God kod. Någonstans över hela det här kursmundet hänger den där frågan hela tiden. Vad är bra kod? Så det vi gör i detta kursmöte är ytterligare ett sätt, en aspekt av det, ytterligare ett sätt att försöka förstå vad det innebär att göra god kod. Då ska vi göra riktigt bra kod. Ja, men man är med, då får vi nog ha lite make install test. Men sen får vi nog också se till att vi har ett flöde efter det som automatiserar och visar upp att vi verkligen har en process för att säkerställa att våran kod är bra i varje liten del. Jag tänkte ta upp ett par saker innan vi kikar på de här exemplen då. Jag skrev orientering av termer, men det är saker som är närliggande det vi gör i detta kursmomentet då. Så CI-begreppet först. Continuous integration heter det. Och om vi försöker översätta det till svenska, så att hela tiden integrera sin kod. Att hela tiden ha en, vad ska vi säga, ett komplett bygge, en körbar version av sin kod vid varje tillfälle. Så att man inte ska sitta i något läge där man håller på och kodar och hela sina applikationer typ sönder, för jag är ännu inte färdig. Det är inte tanken att man ska hamna där. Så continuous integration är det är liksom ett sätt att, vad ska jag säga, jag försökte översätta det, så jag sa det där. Det är liksom ett sätt att se till och visa att min kod håller ihop vid varje givet tillfälle. Och om den inte gör det, att jag har slarvat eller någonting, så kommer det bli väldigt tydligt för mig, för någon annan kommer berätta, Travis eller någon, kommer berätta att bygget inte funkar. Och det är jättejobbigt, jag vill inte att det ska hända liksom. Så jag får lite hjälp och stöd och hålla ordning och reda på min kod helt enkelt. Det är naturligtvis en viktig kvalitetsåtgärd att ha ett sånt här flöde som hela tiden då fungerar. Det hjälper mig själv, det visar upp det för andra att min kod omfattas av en sån här process. Så det är väldigt, väldigt viktigt. Viktigt får vi säga med att om jag sitter själv i ett litet företag och ska göra en liten webbplats på WordPress, jag ska konfigurera lite. Där kanske det inte finns något utrymme eller möjlighet att skapa ett helt CI-flöde för någonting. Man kanske inte riktigt har kommit så mogen i en organisation, eller det är liksom inte på tapeten. Då är det klart att saker och ting funkar ändå. Men dels, jag skulle nog ändå kunna säga, skulle jag kunna titta på en organisation, så skulle jag nog kunna beräkna mognadsgraden genom att titta på deras flöde, hur de hanterar koden med sina automatiserade processer ända upp till någon driftsättning. Det hade jag definitivt tittat på som ett mått på en organisations mogenhet. Och så fort man jobbar i team, när man är beroende av andra, så blir det ju väldigt, väldigt smidigt att bygga på ett sånt här lager på sin kod.
Ja, låt den vara och så går vi vidare då. En närliggande term, om vi nu kallar det en term då, till detta skulle kunna vara någonting som heter DevOps eller Develop Operations. Vi har ju en kurs för de som går i trean på campus, Andreas har det på programmet på hösten, ja den går nu då. En hel kurs om developer operations. Och då bygger det naturligtvis på att man har byggt upp sin CI-kedja. Det är liksom någon variant av det första steget man gör i den. Och sen bygger man vidare på det och man får ett flöde som bygger hela, ja det ska liksom automatisera hela infrastrukturen. Det handlar det mycket om. Så det är både när vi bygger vår kod, om vi nu säger att vi bygger vår kod då. Men vi tar den från källkoden och så kanske vi gör någonting som gör att den ska liksom bli färdig. Tittar vi bara på ren POP-kod så kanske vi inte har just den byggfasen. Men hade vi lagt till less, stylesheet, JavaScript, minifiering, ja, POP-minifiering och sånt, så har vi bygg. Så att vi bygger, vi testar och hela vägen fram till driftsättning, att man har ett flöde som bygger på att testerna gick igenom, då kan jag driftsätta. Testerna gick inte igenom, nej då ska jag definitivt inte driftsätta. Jättedålig idé. Så det är lite om developer operations. Om vi frågar någon, kanske om vi frågar Andreas här, så kanske han skulle säga att det handlar inte så mycket om teknik och verktyg när man pratar DevOps. Utan det handlar delvis handlar det lite mer om en arbetssätt, filosofi, organisation. Att jobba tillsammans i team för att försöka hitta ett organisatoriskt samarbete över en hel applikations- eller systems livscykel. Ofta ute i företagen så kanske man ser att utvecklingsteamet är, de sitter för sig själva och leds själva. De utvecklar applikationen, rättar buggar och sen är de klara att checka in på GitHub. Typ. Och sen kan man se att det finns ett helt annat team. Ja, det finns möjligen ett team som sitter och håller på med testerna och det är ett separat team som bara testar enheterna. Och sen så kan vi då ha ett team som sköter operations, det driften och driftsättning och övervakning av applikationerna. Så den här DevOps, när det kom fram, inte jättemånga år sedan, men så var det mer tanken att de här separata teamen, att man skulle försöka integrera dem så att en, ska vi ta ett exempel, att en utvecklare faktiskt kunde känna att den var delaktig hela vägen fram till driftsättningen. Att försöka interagera och få ihop de teamen och funka tillsammans. Så det är lite DevOps-tanken. Och det ska vi ha i bakhuvudet nu när vi pratar CI, Continuous Integration. Att detta är första steget att gå åt det hållet. Någonting som är ju väldigt integrerat på något sätt i det vi gör är ju tester som sådant. Så låt oss hänga kvar lite vid tester, för när vi har pratat tester nu så pratar vi ju egentligen enhetstester. Då pratar vi enhetstester så som vi som programmerare sitter och tar ansvar för vår egen kod. Och vi har en testsvit som ser till att testa hela min egen kod, mina egna moduler. Jag försöker göra den så bra som möjligt för att inte någon annan längre bort i flödet ska få bekymmer för att jag missade något testfall. Så är ju tanken då. Jag försöker göra det så bra som möjligt. Okej. Okay. Men sen finns det en massa mer tester då. Okej, låt oss titta på dem då. De här skulle vi nästan kunna säga att de som är markerat där, att de görs och driftas, sjösätts, kanske eventuellt av ett annat testteam. Vi kan väl säga så. Ibland så hoppar ju utvecklare mellan de här olika testteamen och
en utvecklare kan användas för att testa ett annat system. Vi låtsas att vi lämnar över till testteam. Och då kan vi se vad man gör då. Dels så kan det handla om att vi ska göra funktionstester. Vi ska testa de funktionerna som vårt system ska kunna göra. På en, om vi kallar det här enhetstester som en white box test. Att jag vet hur min kod ser ut. Så när vi tar funktionstest så tittar vi på en kod och så vet vi inte hur koden ser ut. Det är bara en svart låda som ska ha en funktion. Och jag ska kolla att den funktionen finns där. Och då kanske det är andra som gör det. Man kanske gör det med GUIt. Man kanske gör det på delmoduler. Eller man kanske gör det på en hel stor modul när den är integrerad tillsammans. Här kan man tänka sig att det finns separata testspecifikationer också. Som beskriver hur systemet ska testas. Bra. Men de är i alla fall till för att verifiera att min kravspec är uppfylld. Så här handlar det inte om någon kodteckning eller någonting. Jag ska kunna checka av att krav 1 är implementerat och fungerar. Integrationstester handlar lite om det som vi gör i COMOM 04 när man har separerat modulen och sen så ska man plocka in den och se till att den fungerar tillsammans med webbmiljön igen. Det är en form av integrationstest. Man har flera moduler som ska funka ihop och man vill slå ihop dem och testa att de går att integrera. Så lite, det var Gustav som hade någon fråga i Discord förut idag, hur han skulle skriva sin readme för hur man skulle konfigurera ihop modulen med webbdelen så att det funkade. Hur skulle man göra det? Och det är en form av integrationstest att verifiera att två saker går att slå ihop. Så vi prövar ju lite där, inte på något formellt sätt, men vi ändå så prövar vi det i samband med det här 04 kursmomentet. Ja, en variant av det där skulle vara, det är lite hur att två moduler ska gå att integrera och att systemet i sig ska gå att installera. Det kan väl vara olika saker då. Så om jag, vad ska vi ta för exempel? Om jag ska sitta med en ANAX-installation, vare sig det är en komplett ANAX-installation eller om det är grunden för min ANAX-installation till ramverk 1, MI, redovisa repot. Så är det ju någon, i alla fall i en större sammanhang då, som kanske behöver testa att systemet verkligen går att installera enligt den readme-filen som man har skrivit. Så då brukar vi kalla det installationstester. Man följer någon form av manual som är befintlig och man jobbar igenom den och man stämmer av att alla de delarna gör att systemet går att installera och testa. Det finns jag har tagit upp rätt så många av de här olika typerna av testerna då. Det här systemtesterna får vara de sista, det är när man har hela systemet upp och i drift. Då fungerar det. Det går att driftsätta det. Alla modulerna är där. Det funkar, man kan köra din testmiljö också. Men då vill man testa systemet, hur det beter sig i live-drift, att allting fungerar. Man vill kanske stressa systemet lite. Man kanske drar strömmen för att se hur det beter sig. Och den typen av saker. Så man försöker testa och verifiera att det fungerar som en hel enhet i drift. Och då har vi kommit rätt så långt bort ifrån enhetstestdelarna. Men det underlättar om man som programmerare har rätt så god koll över hela det här flödet, att det här är det som kommer sen. Och kan man då se till att göra en bra testsvit som även fungerar och stöttar upp för hela det här kommande flödet, så är klart, kan jag ju tycka att man blir lite mer värd för sin organisation då. Jag har ett par saker till när det rör test då, rent allmänt, och vi har ju en testkurs i programmet som ni ska gå i vår.
slutet av våren så är det en hel systemtest och eller systemverifieringskurs som tillåter att ni dyker ner lite mer i de här olika typerna av tester och ser hur man bäst verifierar ut ett system. Men innan jag lämnar den så vill jag bara nämna någonting. Jag är lite osäker på om vi fortfarande använder Selenium i JS-ramverkkursen. Ni som har gått distans, ni vet. Och ni som går campus, ni kommer få veta det till hösten. Då. Det är ett sätt att jobba med automatiserade användargränssnittstester. Speciellt i webbsammanhang. Då, att man kan skriva testfall där man kan klicka på knappar och få saker att hända. Då. Så att en liten variant som jag skulle säga kan ligga någonstans här uppe i enhetstester, funktionstester. Där uppe. Men som man skulle kunna tänka sig att den vi skriver på programmerarnivån. Sista skulle jag bara nämna här någonting om prestandatester. Jag skulle kunna säga att det, eventuellt så skulle jag kunna säga att det är en del av systemtesterna. Där vi mäter prestanda på ett fungerande system. Hur mycket det klarar av innan det kollapsar, innan det slutar svara. Men man kan också tänka sig att vi gör det här på mindre enheter. Så redan inne i enhetstestdelen så väver vi in vissa former av prestandatester för att benchmarka vårt system och se att det klarar tung last. Det är också en bra grej då. Lyckas jag testa små saker här så blir det ju mindre bekymmer i resten av flödet för de som tar hand om min kod då. Och också då, om det blir bekymmer någonstans här borta, integrationstesterna, installationssystemtesterna, så kan det vara ibland svårt att veta vilka moduler är det som är beroende av det här. Då måste man analysera, avgränsa och försöka hitta innan man kan pinpointa den programmeraren som ska gå in och inrätta det då. Så jag kan nog tycka att vi kan lösa väldigt mycket här om vi skapar oss en bra verktygsbas och jobba med enhetstesterna på den nivån då. Inklusive prestanda. Vi kan bara kika lite eftersom jag har en länk till det här POP Benchmark. Det är ett sätt att benchmarka olika projekt mot varandra. Och vi tittar ju mycket på ramverk. Så här har vi några av de här ramverken. Laravel, Cake, Send, J, Symfony, olika versioner. Att de är benchmarkade. Sen kanske vi, ja då har vi Twig, en template motor. Sen kanske man ska akta sig att lägga för mycket värde vid just de här siffrorna innan man har gått in i det och ser vad det är som verkligen jämförs. Och, bara för att undvika att man inte jämför äppel och päron. Så man får ha lite koll på hur testerna verkligen skrivna bakom och hur det här fungerar då. Så då. Jag har en till om test och sen ska vi kika vidare på våra exempel tror jag då. Jag ska bara nämna det. Vi har, jag tror att vi pratade lite om testdriven utveckling i OOPOP. Jag vill i alla fall minnas det då. Men oavsett vad så handlar det ju om en utvecklingsmodellmetod där man alltid skriver testfallen först och skriver koden sen. Och nu när ni sitter väldigt mycket med enhetstester och koden så kan ni ändå försöka fundera och reflektera. Jobbar jag på det sättet numera? Har jag gått till att skriva gärna att skriva tester som en del av min utvecklingsmetodik. Har jag kommit till det läget där jag kanske tycker faktiskt att det är trevligare ibland att skriva lite testfall och på det sättet verifiera att min kod funkar på ett visst sätt. Jag skriver de här testfallen kanske innan jag skriver min kod. Så om ni kommer lite åt det sättet. Jag tror att det underlättar om man är väldigt bekväm i sin enhetstestning när man vill tänka åt detta hållet då. Men då är vi lite på väg åt det hållet då. Sen vill jag bara visa som ett exempel. Det finns någonting som kallas, eller finns en
inte, ja, lite en variant av TDD, men vi kan kalla det behavior driven development istället, eller behavior driven test, eller feature test, lite de varianterna. Och hela tanken med det där är att man utvecklar feature per feature. Jag ska visa ett exempel, för det är rätt så kopplat i hur man gör i skriver sina tester. Nu är detta exemplet och det som finns här. Ja, nu kommer det från C-Image. Jag ska bara visa ett litet testfall. Och sen kan ni jämföra det här testfallet med så som vi skriver våra testfall. Eventuellt visade jag detta i OOPOP, men det skadar inte i så fall. Då kikar vi på det igen, för det är så lätt att glömma bort saker. Så om vi kikar på det här, så är detta ett exempel på feature-driven testning eller behavior-driven testning. Det här är alltså ett testfall där man testar en feature där man har gjort två scenarier. Och de här två scenarierna är till för att verifiera att jag kan typ göra någonting med C-image, ladda ner en bild och den ska visa någonting. Eller så ska det bli någonting fel. Och det, vi kan ta med oss härifrån är att här har vi egentligen skrivit vanlig text kring ett testfall. Som gör att det blir väldigt mycket enklare för andra än bara jag kanske att förstå vad det här testar för någonting. Så en stor fördel med den här typen av tester är att det kan vara lättare att prata med icke-tekniker och blanda in icke-tekniker för att testa själva systemet, till exempel mot en kravspec eller någonting sånt. Och så kan du tänka, men en sak som gör att detta är lite så här luddigt för mig själv när jag tittar på det. Okej, men hur blir det ett testfall bakom här då? Jag vill gärna känna att jag har koll på det. Och då kan jag bara visa hur själva koden ser ut bakom. För här är ju ren text. Men för vi som är programmerarna då, så handlar det här fortfarande om att vi ska skriva koden som exekverar de här testfallen. Så detta kan vi jämföra lite med POP-unit-koden som vi skriver. Och vi skriver våra testmetoder bakom på ett sätt som gör att, jag tror jag har set source, den kanske var bra. Så att här har vi en set source. Så att den beskrivningen som vi läste förut, den kommer översättas och anropa den här koden bakom. Så vi som är programmerare kanske fortfarande skriver testfallen på detta sättet. Men det blir lättare att kommunicera dem med andra utanför. Och kanske också lättare att skapa själva testfallen. Jag ville bara lyfta upp det också lite i sammanhanget kring hela sammanhanget och detta kursmomentet. Så då. Då kan vi helt enkelt kika på några av de verktygen och se om det är något som vi kan nämna när vi ändå gör det då. De verktygen som jag själv använder just nu, de är väl de där tre översta är de som jag framförallt använder. Och de andra två är trevliga kodkvalitet, så jag brukar plocka in dem också bara för att få en liten känsla. Och just mitt syfte när jag använder många olika verktyg är för att jag själv vill, ja, eftersom jag själv ska undervisa i det, så vill jag gärna testa flera olika verktyg och se hur de funkar då. Så av alla de som jag har här så kanske man klarar sig med ett eller två, beroende på hur man nu sätter upp sitt system då. Jag tänkte att vi skulle kika lite på dem bara, så jag har lagt upp två stycken, eller jag har två stycken. Vi ska se här, jag ska nolla dem så att vi har stor storlek. Så jag har plockat fram två stycken repon, och så kan vi bara kika på dem lite grann då. Så där, vi kan gå till min, jag har REM-servern och så har jag C-image. Så några av de här tjänsterna kan vi se då. För REM-servern som sådan, den har vi ju kikat på ett antal gånger.
Så om ni gör er modul nu då, så skulle ni kanske kunna se ut så här, eller? Okej, jag tror övningen innehåller ytterligare ett verktyg. Men det skulle kunna se ut så här när ni är färdiga lite då. Det är ju Packagist, det är Gitterchatten. Och så kan vi titta på de här nu då. Ska vi göra. Vi kan bara gå in på bild och så ska vi se. Jag ska bara klicka på själva Travis och hur den här ser ut då. Frågan är om det är någonting som jag ska kunna ta upp här. Kanske har varit här. Vi kan bygga det här på många olika miljöer. Nu bygger jag på så få som möjligt. Försöker jag göra. Jag bygger även på de här. De senaste versionerna av POP. De som kommer nightly. Och det är en Facebook-variant av POP. Som jag bygger på bara för skojs skull. Jag brukar faktiskt inte bry mig om den. För det är väldigt sällan som min kod funkar på den. Ja, så jag brukar. Men jag har ändå med den då. Så jag brukar köra på 7.4. Det som kan vara bra att ha lite koll på är när man ska felsöka sin Travis. Så går det ju jättebra att klicka på sånt här bygge. Och så ser man lite på vilken miljö som den är byggd. Men framförallt så kan man nog se här allting som händer. Och när det går sönder bygget så kan man alltid jämföra det. Nu händer ju massa saker här då. Så nu gick det ju jättebra. Den här delen känner vi igen från vår egen make-test. För det är det sista som sker i det här då. Så om någonting går fel så kommer vi få en fil utskrift här nere. Och så kommer det gå sönder. Så här är ju också en stor anledning att ha en liten och snygg och översiktlig kod här. Och städat upp bland alla de här statiska kodanalysatorerna. Det kan ju vara en bra idé och tanke för att det ska se städat ut. Vi kan se om vi har någon, nu ska jag bara byta C-image till en branch som är lite mer, är det 4 år sedan jag var inne där? Jösses, kan det verkligen vara så? Jösses. Och så kan vi titta på denna, men den ser ju inte riktigt lika rolig ut kvalitetsmässigt va? Det är ju inte speciellt roligt att komma till en modul som ser ut på detta sättet. Och då kan vi gå in och kika och så kan vi se vad vi får för känsla för den. Nu bygger den på olika miljöer. Men det är faktiskt mest rött här. Ska jag gå in på olika branches för den bygger olika branches för sig. Så kan jag också få en liten historik på hur bra det har gått. Men det går inte så bra för det här projektet. Det gör inte det. Det är rätt så rött och det är klart att det ger ju ingen bra känsla för ett projekt det. Så hela den här gröna grejen ger ju en mycket trevligare känsla när man studerar ett projekt. Okej, ja. Jag tror jag släpper Travis där. Kan kika någonting på Circle CI. Kan vi göra. Nu har de byggt, de har inte byggt om sitt system, men de har olika versioner av sina system. Och så ungefär varje år så har de uppgraderat sig. Och då behöver man uppgradera sina egna moduler för att de ska kunna bygga då. Jag skulle säga att det här Circle CI är ungefär samma sak som Travis. Och första gångerna som jag började med Circle CI så var det mycket, mycket mer utstuderat. Att jag verkligen körde de här i en docker-container-miljö. Nu tycker jag nog att det är hyfsat tydligt även i lite Travis. Jag har själv inte gått över att köra specifika docker-containrar i Travis. Jag bygger på deras egna miljö. Men jag vill nog minnas att jag skulle kunna göra det. Men här när jag tittar på hur Circle CI är uppbyggt. Så i den konfigurationsfilen. Jag ska inte ta upp det nu, men så blir det väldigt tydligt att man väljer en specifik docker-container och så kör man sina tester inne på den. Då. Så man startar upp containern, man gör git pull, make install, make test inuti containern. Likadant här så kan man då se allting som händer och om vi bara kikar på den sista delen som ser strålande ut i detta fallet då. Så här inne får man bara felsöka om det är någonting som inte funkar. För ibland funkar inte de här byggena med din lokala miljö. Ofta händer det så i början.
man har lite olika uppsättning och sånt som gör att det inte funkar. Så att det är en bra kvalitetsgrej att ta sig in. Det är lite roligt med just Circle CI, för här kan jag debugga deras container och koppla upp mig mot den med SSH. Nu vet jag inte riktigt var jag gör det någonstans. Det var länge sedan jag gjorde det. Så att jag kan köra det här jobbet och få en IP-adress så att jag kan logga in på den här containern med SSH för att felsöka och dubbelkolla och sånt. Så det tycker jag är en rätt trevlig grej. Jag har normalt sett har jag nog lite mer, alltid haft lite mer issues med det här verktyget än vad jag haft med Travis. Travis har varit mycket enklare för mig att jobba med. Men jag har kört på med båda. Jag tycker att de motsvarar varandra helt enkelt. Okej. Så då kan vi kika lite på Scrutinizer. Det har vi gjort förut också. Den är ju strålande. Den är jättegrön den här. Men den är ju inte riktigt lika spännande då. Det är ju jättebra. Det ser ju precis ut som att ingenting skulle kunna bli bättre på den där. Men om vi då kikar på ett värre exempel. Hur det skulle kunna se ut. Där inte alla liksom metoder är graderade som A. Och hur många issues finns det i den här koden? 651 kanske. Inte speciellt mycket. 6 stycken issues på hela den här koden då. Men om vi då skulle ta ett annat verktyg. Ska vi ta Scrutinizer här för C-Image. Och nu är detta ändå en del av C-Image som jag hade ambitionen att höja kodmässigt, kvalitetsmässigt. Och ni ser hur långt jag kom. Och med tanke på, nu vet jag ju vad det är för kodbas bakom de här två olika. Så jag har ju inga problem att se att den där tian, ja visst det låter väl jättebra. Men här har jag ju någonting helt annat, 4,39. Hälften av den här kodbasen som jag har här får betyget F. Det betyder att jag har ju en jättebacklog av någon sån här teknisk technical debt, någon teknisk skuld som jag troligen hade behövt laga till, fixa om jag ska utveckla det här systemet, och det stämmer faktiskt mycket väl med verkligheten. Så jag kan faktiskt tycka att jag skulle, den här vyn som jag får fram här ger en hel del input till vad det är för riktig status på min kod helt enkelt. Kodtäckning 16%. Ja, då kan vi ju direkt tänka, okej, här har vi ett testfall som täcker 16% av koden som i övrigt är rätt så ser ut att ha förbättringspotential. Vad säger det om liksom hela projektet som sådan? Ja. Får man ju fundera på dem. Dessutom funkar det inte bygget. Om vi då ska jämföra de 6 issuerna där, så ska vi se hur mycket issues det var här då. 49 stycken olika issues. Ja, det är ju ändå möjligt att man skulle kunna gå in och laga dem. Så svårt skulle det inte kunna vara, bara för att städa upp lite kvalitetsmässigt. Tror att jag skulle också se om min kod. Nu är den uppdelad i klasser. Vi ser faktiskt en del i den här genom att titta. Nu vet jag ju att den här koden är uppdelad i 2, 4, 5, 6 olika klasser. Och det är egentligen en klass som är det stora problemet. För de andra klasserna verkar ändå ha hyfsat betyg. Så det är en klass som drar ner alltihopa. Det är den som har dålig test coverage. Den jämför vi, så ser vi att den har en väldigt mycket högre komplexitetsgrad än vad de här andra klasserna har. Och det har också en stor, det är 3000 rader kod vi pratar om. Och de här andra klasserna då som ligger på betydligt mindre än 1/10 max av den här kodraden. Så visst, det är nog inte alls ovanligt när man kommer ut och så får man komma in i något projekt med en gammal kod. Så skulle man mycket väl kunna få se en sån här variant av det. Och då kan jag tycka att det skulle kunna vara lite behjälpligt faktiskt. Att,
att använda den här typen av verktyg till att börja med. Säg man har en gammal kod som man ska städa upp, man måste underhålla. Men det är inte alls fel att lyfta in verktygen för att se och göra lite kodanalys. Och ta hjälp av verktygen för att visa mig vad finns det för möjliga potentiella svårigheter med det här överhuvudtaget. Här har vi också då, ja, komplexitet sa vi, men även hur koppling och cohesion. Och här har vi då mått på de begreppen. Så det är bra om vi vet vad de begreppen innebär. För då blir det enklare för oss att se vad, läsa dem och på detta sättet få ett sammanhang in i koden då. Så då, jag tror att vi kan nöja oss med det. Jag tror inte... Oj. Detta är bara en lista över alla de funktionerna då. Så här har vi lite... Om vi skulle städa undan i den här så vet vi i alla fall att vi har ett par metoder här någonstans som verkar vara lite mer viktiga att gå in och titta på. Vi kan se om de har något stort komplexitet, mat, storlek och så vidare. En resize-funktion som 172 rader stor kod. Okej. Okay. Ja. Har jobbat. Så då. Men med detta sagt att den här koden har en sån här, så får man ju ändå säga att det är ett av de projekten som jag har gjort som har fått mest spridning ut över världen och fungerar och genererar inga större felrapporter heller, inte alls, utan det funkar. Så även visuellt halvbra kodkvalitet på det här sättet kan ändå fungera strålande ute. Det är bara att vi inte har den här säkerhetskontrollen bakom, utan man får ha det på andra sätt då. Så det behöver ju inte säga att sakerna inte funkar. Det gör de. Så jag ville bara att vi skulle ta med dem och kika på dem. Jag tror också att de här Metainability som är Code Climate och Codacy var ytterligare två exempel på där man försöker mäta olika kodkvalitetssaker och visa på saker som behövs förbättras, två olika betyg. Jag gillar gröna badges, det ser snyggt ut. Dessutom vill jag testa då, bara för att använda det i undervisningen. Så kika på vilka verktyg ni tycker är roligt, är bäst då. Men rent kodkvalitet så är ju Scrutinizer är ju väldigt enkel och snygg och trevlig att jobba med då. Bra, jag tänkte ta det och sen så tänkte jag ta bara och avsluta med denna sliden, tänkte jag. Så, kan plussa den en gång så. Tänkte väl egentligen bara som en summeringsslide över allting så här långt och lite som detta kursmomentet 05 man nu då försöker sammanställa, att vi försöker slå ihop. Nu har vi vår modul, den är separat, den går att integrera med ett system. Vi har make, test, install. Och nu har vi då till och med en liten CI-kedja, en begynnande CI-kedja som kan hjälpa oss att ha lite koll på kodkvalitet och mättal och att sakerna fungerar. Så om vi då bara kika på vad jag skrivit så. Jajamensan, vi har make, test, install. Det har vi klart. Vi gör en del. I grunden så gör vi en del statisk. Det mesta dels är statisk kodanalys. Men en del av de här verktygen kan till och med köra koden i alla fall. Då. Där exekverar vi ju kod för att se att den är körbar. Då. Men ofta är det väl statisk kodanalys. Men det kan också vara dynamisk kodanalys som kör koden. Då. Vi har verktygen för kodstandard. Jag har inte pushat för den här copy-detektorn. Det är samma författare till POP Unit som har skrivit den. Den upptäcker när man har kopierat kod mellan sina... Och så säger den att man har liknande kod på olika ställen. Och så ber den att städa undan det helt enkelt. POPM, det kör vi ju sedan tidigare, som säger till när vi skriver kod som kanske fungerar men inte som är så bra då. Och jag har nämnt någon gång under den här kursen också att jag börjar kika lite mer på ett verktyg som heter POP Stan som också gör liknande saker som POPMD med ett litet annat upplägg. Så det tänker jag nog börja använda lite mer i de här kurserna.
Vi har någon gång har vi jättekort kikat på vad det är för metrics, mätvärden som POP-lock genererar då. Och POP-lock som räknar antalet klasser och antalet kodrader och lite mättal är ju ett sånt här grundverktyg till exempel Scrutinize när de ger oss kodkvalitet helt enkelt. Och ett annat verktyg som också används där är PDPend, och det kan vi också själva installera och använda, som också ger oss vissa kvalitetsmått på våran kod. Vi har inte riktigt kikat på det, men vi kan lite nöjd är jag bara om vi vet att Scrutinizes, de här gröna badges och 10% siffra. Någonstans i botten så körs det ett antal verktyg som analyserar koden och räknar ut enligt vissa formler för att sätta då kvalitetsmått på våran kod. Software metrics som det kallas. Och den typen av software metrics som vi pratar om bland annat, det är liksom den dålig kod som inte är riktigt bra, eller vi använder kod på ett felaktigt sätt som inte är rekommenderat. De här komplexitetsmåtten som ger en vy av vad svårigheterna ligger i våran kod. Och lite med det som vi pratade om, cohesion och koppling. Hur koden hänger ihop mätvärden för det. Nu, om man skulle vilja göra detta på sin egen dator och inte nödvändigtvis använda de här externa verktygen, så är POP Metrics ett sånt verktyg som jag kan installera på min egen dator och analysera min kod och få upp en rapport, ungefär som Code Coverage i POP Unit. Så kan jag köra POP Metrics och få upp en analys av hela kodbasen och se lite på hur de olika modulerna hänger ihop, både grafiskt och med siffror. Och den allra sista raden kanske vi inte ska sluta med då, om vi nu ska få ihop god kodkvalitet på den här typen av kod vi gör nu, så är det ju inte alls fel att se till att jag kan generera en automatisk dokumentation för min kod. Vi har kört POP Doc, gjorde vi, och POP-kursen. Och jag kanske har nämnt, jag kikar lite på ett liknande verktyg som heter POP Docs. Men båda de två verktygen skulle kunna hjälpa oss att bara automatiskt generera dokumentation utifrån våra POP Doc-kommentarer. Så det finns många svar på vad som är snygg kod och kodkvalitet, men om vi tar med oss alla den här typen av verktygen och vi får in det i ett litet CI-flöde, så har vi ändå kommit en goda steg på vägen mot att mäta och visa det för oss själva och även då för andra. Bra. Jag tror väl kanske med att, jag ska väl säga då, jajamensan, 100% kodtäckning och 10%, eller en 10 i kodkvalitet på Scrutinize är naturligtvis trevligt. Och det är kul att göra det, i alla fall någon gång. Men som vi sagt, vi tittade på C-Image, väl fungerande applikation. Lite svårt att vidareutveckla, ska jag säga. Lite svårt att lägga till nya features, för det är rätt så komplext. Men bortsett från det så verkar den ändå vara väldigt stabil och fungera trots sin dåliga kodtäckning och kodkvalitet. Så ibland finns det inte enkla svar på alltihopa. Man måste väga ihop det. Så det tänkte jag väl bara säga, och jag avslutar där. Och då tänker jag väl bara det. Jag ska bara stoppa min delning och stänga ner inspelningen.